Med oss idag har vi Erik Ahlberg som är vd på Blick Global Group på Spotlight. Välkommen! Tack! Ni är ju ett adtech-bolag inom iGaming-industrin. Kan du berätta hur verksamheten ser ut idag? Ja, Blick är egentligen investeringsbolaget som ska hitta fler förvärv och vi har idag ett som är fokuserat på adtech, så det är helt riktigt. Och det är Widget Group som vi köpte 2019. Widget Group då? Vad är det som gör Widget Group så pass intressant att ni idag ni lutar hela er affär på dem? Ja, det är till att börja med ett förvärv som vi är jättenöjda med och deras utveckling är fantastisk på många sätt. Om man börjar med att tänka sig vad det området de agerar inom. Adtech är ju den digitala marknadsföringen är den som växer snabbast inom operatörers mediasatsningar som man gör. Idag står den för ungefär 5 gånger så mycket investeringar som man gör i övrig media, i form av tv, radio, som man ser ganska mycket av ändå. Och utgör totalt sett 80% ungefär av den marknadsföring som görs. Och idag räknar man med att det ligger på ungefär $1,5 miljard årligen i den här industrin. Det gör ju att området är intressant och Widget jobbar ju med egen plattform. Man har hållit på i över 10 år. Man har gediget samlat på sig spelardata som underlättar för segmenteringen. Vilket gör att vad de kan erbjuda till operatörerna är egentligen produktivitetsvinster inom ett område som är så pass viktigt och stort för våra kunder. Tål att nämnas också att utav våra kunder så är 2 utav dem representerade i topp 20 i världen vad det gäller storlek. Och det är just stora välkända varumärken som man vill jobba med där har man de största vinsterna att göra på digital marknadsföring. Det sättet som man jobbar tycker vi också väldigt mycket om och det innebär att man testar sig fram på småskaliga tester innan man så att säga, och istället för att man mer opportunistiskt satsar på ett nytt land eller ett nytt segment. Så att den här tålmodigheten som man har i affären känner vi ger en otrolig trovärdighet över tid. Och om vi tittar på Blick då totalt sett i iGaming-sektorn, hur tänker ni där? Om på 3 års sikt kanske? Ja, till att börja med iGaming, om man bara ska sätta lite siffror på den då, så är ju idag räknar man med att den omsätter ungefär $55 miljarder. Den kanske är en av de absolut snabbast växande industrierna i världen. Under den perioden vi befinner oss i just nu med en omsättningstillväxt på ungefär 10%. Så man spekulerar eller bedömer att omsättningen skulle kunna vara ungefär $130 miljarder 2027. Det gör att det är ett intressant område. Vår position i det här handlar ju om, precis som med Widget, att vi vill jobba med automatisering, produktivitetsvinster inom och för operatörer i det här segmentet. Därför så ser vi på 3 års sikt att vi sannolikt har fler förvärv med samma potential som Widget. Det är det vi letar efter och strävar efter, det är att få just samma potential och möjlighet till att påverka lönsamhet och tillväxt för våra kunder. Ja, om de här potentiella förvärven då, hur identifierar ni en kandidat och var i förvärvsprocessen befinner ni er just nu? Ja, att identifiera det här handlar väldigt mycket om våra egna nätverk förstås. Vi är väldigt aktiva ute och försöker identifiera potentiella kandidater. Vi har ett antal kriterier som är väldigt viktiga för oss och det är en samsyn på vad vi ska bygga med de nya entreprenörerna också vad det gäller Blick. Och hur man egentligen går tillväga eller var vi befinner oss idag, det är att vi för samtal med ganska många. Vi hittar kluster och områden, vi pratar med våra kunder och ser vad är det faktiskt händer, intressanta saker. Så att det är så man gör, det är egentligen själva hantverket. Det är en process av att se var finns de här guldkornen som har börjat dyka upp. Och där vi ser att de har stor potential. Förvärven som vi tittar efter ska ju ha lika stor potential som Widget har. Sen är storleksordningen på förvärvet mindre intressant.
Och om man tittar på de här förvärven då, hur är det tänkt att finansieras? Ja, man kan gå tillbaka lite grann till samsynen där, är viktig för att vi ska hitta en bra finansieringsform för det här. Och har man en samsyn, vi letar inte efter egentligen exit-kandidater som ska sälja iväg sitt bolag och sen göra någonting annat. Utan vi vill verkligen att för att det här ska fungera väl, att man också förstår vad det är vi ska bygga med blick över tiden. Och då skaffar man sig en miljö där som entreprenör, min affär, också får en hävstång av de andra entreprenörerna i gruppen som har samma potential och får en bra utväxling på sin affär. Och då blir det ganska naturligt så att vi vill ju finansiera det här med aktier till väldigt stor del. För det är liksom ett kvitto på att man har samsyn och tror på det vi bygger tillsammans. Så det är väl framförallt så vi tänker göra. Och sen är ju timingfrågan väldigt viktig. Hittar vi en stark kandidat så är vi helt övertygade om att vi kommer ordna med finansieringen också på det bästa sätt för aktieägarna över tiden. Och om vi tittar på prognoser och sådär, är det något du kan gå in på för 2021? Ja, alltså prognoser i form av finansiella mål vill vi inte prata om. Men det man kan säga är ju att vi har, som jag var inne på, vi har ett antal tester på gång. Vi ser att 2021 kan bli ett otroligt intressant år om mycket faller på plats. Och vi tror att det kan bli verkligen det här året då man ser att tillväxt och lönsamhet tar fart ordentligt. Och att vi naturligtvis också ser att det återspeglas i en värdering på börsen. Ja, apropå börsen då och kursen och sådär, så man läst lite om insiderköp och så vidare. Är det något du kan kommentera? Det har varit från olika håll. Ja, vi har faktiskt haft ganska många och ganska stora insiderköp under en period. Och man kan inte se på det här som någon slags samordnad övning, utan det här är ju individer som fattar egna beslut. Och att insiders, när de har haft ett fönster, en möjlighet att handla, så har de gjort det i ganska stor utsträckning. Och under den här perioden kan det vara intressant också att tänka på att Vigget första tilläggsköpeskillingen också konverterades då till aktier under samma period, så att Sohail är nu bolagets största ägare med ungefär 14%. Och det ger också en stabilitet för framtiden. Så jag tycker att det finns många komponenter som är väldigt positiva med insiderköp. Och den tolkningen man kan göra är väl dels att jag tycker att de köpen också visar att insiders inte har varit inne för att försöka optimera sitt inköpspris eller något sånt där. Det var ganska prisokänsliga. Man har gått in på marknaden för man har en annan vision om vad det här kommer att hamna på sikt. Och det gör att tolkningen blir väl helt enkelt att det är vi många som tror på vad vi bygger just nu. Spännande. Stort tack för att du kom förbi, så får vi ta en ny uppföljning då om ett tag. Ja, gärna. Tack.